grabben. Ty. Vet du vad vi ska äta nu eller? Vi ska äta så här lite kolgrills variant. Får se vad de har att bjuda på. Vad är du sugen på? Va? Grabben, vad är du sugen på? Kött. Det är ett härligt väder i alla fall. Vad ska vi göra efter det här? Jajamensan. Stå för det här eller? Jag vet någon som är otroligt hungrig, men det här är alltså aubergine-röra, ser ni där borta. Så ska vi smaka på och se. Där är Esme, lite tzatziki. Barnen fick en rejäl bonus här. Theo, är du redo eller? Jag ska testa lite av deras röror här som kom till förrätt. Först ut, baba ghanoush. Och... smakar bra. Vad har vi mer? Esme, den här röda ni såg. Det är så här typiskt turkisk. Mm. Smakar bra. Så har vi våra feta ost. Feta oströra. Någon variant. Ska se. Med bröd. Jättegott bröd också. Mm. Smakar bra faktiskt. Och traditionell tzatziki. Ser bra ut. Nu kommer middagens höjdpunkt, mixgrillen. Theo, är du taggad eller? Är du hungrig? Okej, dags att testa då. Vi börjar med deras adana. Köttfärsspettet. Där har vi den. Ser jättebra ut. Mm. Den får tummen upp. Smaka Turkiet. Sen här har vi spicy. Alltså kött. Mm, perfekt grillat. Vet du vad vi glömde ta? Jag glömde ta en liten bit kyckling också och testa hur den smakar. Den såg väldigt, väldigt mör ut när jag skar din. Jag tror den är otroligt god den också. Kyckling. Ja, oh, fantastiskt. Den här pulvern ser otroligt. Mm. Tyckte du? Och risen, risen. Oj. Jättegott. Vill du ha lite nybakat bröd också? Smaka. Och smaka den. Jag måste smaka. Se hur nybakat bröd ser ut. Mm. Ja, riktigt gott. Nej. Top petit, bra lokanta. Nybakat bröd till, magiskt, det var perfekt. Ja, här går du åt va? Theo, vad tyckte du grabben? Känns det som att du är i... Hur är lammraxen? God va? Otroligt. Känns det som att du är tillbaka i midjat? Vad sa du? Känns det som att du är tillbaka i midjat? Ja, utan tvekan. Är vi i midjat? Det känns som det, matmässigt. Otroligt gott. Otroligt gott. Jag trodde att man behövde åka till Turkiet för att äta så bra kolgrill, men det finns bra ställen. Lamrax, vad tyckte du om den här? Oh my god. Mm, tummen upp. Upp med tummen. Så ja. Riktigt bra. Herregud vad bra. Riktigt gott. Ja,
Tycker du? Ja, det tycker jag också just nu. Super, vad tyckte du om brödet? Emmy, vad tyckte du? Kan vi gå nu? Jag tror att det är så här då, titta. Theo, vad tyckte du om brödet? Du måste komma. Det här tror jag på brödet. Vad sa du om bebisen? Vad sa ni om bebisen? Bebisen åt fan. Tror ni att bebisen tyckte om maten som mamma, mamma ger henne nu? Nej, inte igen. Jo. Emmy, vad sa du om det här brödet? Det var det godaste brödet jag har ätit. Va? Faktiskt. Helt härligt. Otroligt gott. Det var så mjukt och perfekt i detta. Hej, då är vi klara på Lokanta kolgrill. Här i Stockholm, alltså utanför tullarna. Helt otroligt vilka smaker och jag är jätteimponerad. Det här är ett ställe vi kommer tillbaka till. Fantastisk service, fantastisk mat, fantastisk smak och fantastisk miljö. Är du redo för match eller? Nej, det här är Nya Zeeland. Noah, är du redo för match? Ja. Hur redo? Ja. Redo är du? Ja. Är du? Sverige! Okej, så vi sitter alldeles intill Sveriges avbytarbänk här. Ska vi se. Janne in action snart. Bänkade, tröjorna, grabbarnas tröjor är redo. Våra halsdukar på plats. Vi sitter här, rad 4. Det är bra va? Är vi redo? Hur redo är vi? Redo. Riktigt redo. Ja, svenska startelvan ser vi inte till utan hittills så värmer de upp lite allmänt så här, får igång fötter. Lite bredsidor, vi ser Robin Quaison och ser inte, är det Alexander Isak? Nej, inte riktigt. Klara för mig hur de här stretchar. De har tagit halva planen. De tror det är någon modellshow. Slibo, jag fattar ingenting. Vad gör de här? Vad gör du mannen? Ser du vem där? Såg du vem där? Vem är det? Viktor!
boys. 1-0 till Nya Zeeland. Kom igen nu Sverige. Fanta. De gjorde mål. 7:e minuten. Janne är aktiv på bänken. Ser du Janne eller? Han står där i beige tröja. Ser du honom? Ja, där. Varför gjorde han inte mål, Tio? Tio. Stereo.
Tror du de gör mål? Sverige vann 4-1. Var det en bra match?